det där är fredag och jag ska göra ett nytt videoklipp. Jag har gjort min läppförsoning och idag har jag hoppat. Så, jag provar lite mycket fina saker. Och lite senare ska jag prova. Min kompis fyller år, så först ska vi äta middag, sen ska vi då festa lite. Ja, så här, liksom jag skulle äta videoklipp i min video.